Man har sina ungdomsproblem i Stockholm liksom på många andra ställen. I huvudstaden är problemen särskilt svårlösta på söder. Björns trädgårdsgränd har varit ett omtyckt tillhåll för ungdomar i 15-18 års åldern. Ungdomarna har nu emellertid tagit sig själva i håret med ett grepp som verkar vara fast och ärligt menat. Söderklubben har bildats, en sammanslutning för ungdomar, ledd av ungdomar. Klubbens första mål sätts inte så högt. Det gäller bara att få grabbarna och flickorna att känna att de har någonstans att ta vägen. Vi har utan tvivel ett svårt material att arbeta med, men lycka till!